Gud finns. För 6000 år sedan skapade han jorden. På jorden finns det vatten. Vi vet att jorden omöjligen kan vara mer än några tusen år gammal eftersom vi vet hur snabbt vattnet på jorden dricks upp. Vi kan alltså se att mängden vatten som finns kvar inte stämmer med teorin om en gammal jord. Denna källa av obefläckat vatten kommer till användning i svensk sjukvård. Landstingsråd Filippa Reinfeldt ser till att antroposofer som bemästrar homeopatins ädla konst får använda skattepengar för att hela patienter som annars vore föremål för den vetenskapligt grundade sjukvården. Homeopati bygger på att lika botar lika. En åkomma som är ett symptom på en exponering av ett ämne botas genom en svagt doserad exponering av ämnet som ger symptomet. Eftersom koffein kan ge sömnsvårigheter botas sömnsvårigheter genom exponering av koffein. Fast väldigt utspätt. Faktum är att homeopatisk medicin är så extremt utspätt att man sällan hittar en enda molekyl av det aktiva ämnet i lösningen som ges till patienten. Det är mest vatten. Därför är det tur att inte allt vatten är slut än. Men det gör ingenting att inte koffinet finns kvar. Vattnet som har varit nära koffinet minns att det är just koffein som det har varit nära och förstår därför att det är på väg in i en patient med sömnsvårigheter. Så vattnet kan droppas på ett sockerpiller och innan vattnet har dunstat, alltså innan alla vattenmolekyler som minns koffinet har försvunnit, har sockret tagit över kraften från vattnet och med det kan antroposoferna ordinera pillret till en patient som nu inte längre behöver någon vetenskapligt grundad vård. Om kreationisten som påstår att vattnet skulle vara på väg att ta slut om jorden var gammal har fel och vattnet går i ett kretslopp, har allt vatten redan varit exponerat för en massa olika ämnen? Om det antroposofiska anspråket om att vatten har ett minne är rätt, så måste man kvalitetssäkra exakt vad vattnet minns, så att man inte ordinerar vatten som haft kontakt med fel ämnen. Om anspråket är fel så behöver man inte anstränga sig med att blanda någonting överhuvudtaget. Att droppa kranvatten på sockerpiller är arbetsbesparande. Men eftersom vattnet ändå dunstar kan även det steget strykas, vilket förmodligen redan är gjort om verksamhetschefen på Vida kliniken är värd sitt jobb. Fast vad spelar allt det här för roll när homeopati bara fokuserar på symptom? Och förresten, låt oss vara ärliga här. Gud finns inte. Det finns inget som tyder på att några gudar överhuvudtaget finns. Mänsklighetens skarpast hjärnor har stött och blött frågan rätt länge nu, utan någon större framgång.